Lo lascialo. Du måste pusha på det för att få det att gå runt. Vissa bäckna laddish, andra knega för sin sedelbund. Det går i regel tungt, vi har valt att leva skumt. Under jorden du står på den, du kan sluta spela dumt. Börja spela stumt, för hörs du inte, finns du inte. Sitter och tycker i soffan och bara lyssnar, men jag minns det inte. Det är så jag svarar till dem, de som behagar deras dagar utan slag med batong. De attackerar oss som vi inte hade något rätt, och vi blir hånade av media när vi berättar direkt. Vad vi sätter är lätt, de sätter oss som på spett. Då sätter jag mig hellre ner och stänger min käft. För mina ord och mina tankar hörs i Babylon, London. De tar mitt blod och tror jag knarkar här i Babylon, London. Här i Babylon, London, finns det ingen som dom. Jag får nog och springer bort för att det känns som. Mina ord och mina tankar hörs i Babylon, London. De tar mitt blod och tror jag knarkar här i Babylon, London. Här i Babylon, London, finns det ingen som dom. Jag får nog och springer bort för att det känns som. Jag måste skriva ner de sakerna jag sett. Jag önskar att någon filmar snart och sparar på kassett och skickar in det till någon som blickar på Babylon. Sätter prickar på listan och trixar för att få allt som de vill. För att här står tiden still och alla blir betryckta. Bankomaten sprängs i luften och handväskorna blir dykta. Men det är ingenting att klaga på, inga lagar går att laga. Så luta mig tillbaka i soffan tills dagen ni vaknar och inser att ni blivit lurade av media, lurade av kompis, lurade av Telia. För att allting lagas via satellit hit och dit. Som att pippa hos utan kod i spåren du åker. Mina ord och mina tankar hörs i Babylon, London. De tar mitt blod och tror jag knarkar här i Babylon, London. Här i Babylon, London, finns det ingen som dom. Jag får nog och springer bort för att det känns som. Mina ord och mina tankar hörs i Babylon, London. De tar mitt blod och tror jag knarkar här i Babylon, London. Här i Babylon, London, finns det ingen som dom. Jag får nog och springer bort för att det känns som. Har de betalat ner den här?